God morgon, jag tänkte göra en helgvlogg. Det är fredag morgon, klockan är 7:30. Nej, 7:30 är hon faktiskt. Och jag... Bonnie. Och mamma ska iväg och träna med min PT, Mimmi. På Stockholm Factory Bootcamp. I'm excited, I don't know about the girls. I think they're a little bit nervous. Så ni får såklart följa med. You're right here. Activate your core. Buck, activate it. 40 seconds. 10, rest. Okay. We start in 5. 3, 2, 1. Yes. And press. And land. And yes. To wake it up. Klara. Jag ska promenera hem. Mamma och Bonnie åker till Västerås. Och så kommer de tillbaka på söndag. Men jag ska hem och städa. För att jag gav min fasta i födelsedagspresent när hon fyller 50. Att hon och hennes man skulle få komma och bo i min lägenhet i stan. Och jag och min syster åker ut till deras hus i Täby. Och är barnvakt åt deras barn. Så de får en så här helg, mysig helg i stan. Och vi är barnvakt. Jag ska hem och städa, fixa och sen ska jag möta upp dem. Ta deras bil och åka ut till Täby och barnvakt till helgen. Home sweet home. Jag har kommit ut ur duschen och kokar mig själv lite te innan jag ska göra lite lunch. Jag fick det att heta Bonnie. Oh, stay there. Nej, okej. Nu ska jag äta lunch och kolla på Designated Survivor. Så här blev det. Det är lite hummus, lite spenat, stekdeg, bulgur och den här grytan. Nu tänkte jag springa bort till Daniela. Vi bor ju så nära varandra numera. Jag ska ge henne hennes baby shower present. Jag har inte gett henne än. Och så tänkte jag ta med lite choklad. Och lite kaffe och att vi ska mysa lite innan jag ska åka ut till mina kusiner. Let's go then. Jag springer bort istället för att gå. Jag vet inte att påsen ska bli blöt. Eller att kaffet ska bli kallt. Tror att vi bor så nära. Hallå. Hej. Hej. Jäklar vilket kaos. Okej, så Danny. Mm, jag är jättegravid. Jag är jättegravid. Nej men hallå, det jag ville säga var att jag... kolla på det här. Ja, alltså du måste visa. Jag kommer ha en sån här mössa. Kommer jag ha en sån här mössa? Och sen... kommer Babak! Ta den här mössan! Nej. Men ni vet att vi kommer ha den här. Alltså hur gulligt kommer det vara när vi går runt på stan? Jag är så taggad. Alltså två också. Jag vet. Jag vill också ha två. Jag vill också ha två. Men det fanns vi kanske kan gå med våra huvuden så här. Emot. Så har vi två.
Ja. Alltså hur fint. Faktiskt. Och allt annat också. Och världens finaste kort som jag vill visa för Lojsan. Kolla Lojsan. Best baby ever. Ja, för det ska hon bli. Kärlekstext. Ja. Nu ska jag dricka lite kaffe, tyckte jag. Ja. Och så tog jag med lite mörk choklad till oss. Japp. Nu har jag officiellt bytt ut min lägenhet, min ungkars lya för helgen. Och är på väg till Täby för att ta hand om 2 6-åringar. Nu ska vi se om jag får det här fungera. Det kanske bara behöver vara i bilen så. Eller måste jag sitta någonstans? Hur startar jag bilen? Nej men gud, Hanna. Sånt här förstår väl folk. Aha, där. Det är en nyckel. Okej. Okay. All right. Nej, varför vill den inte backa? Ah, jag måste hålla in den, eller? Nej, alltså nu, alltså så här. Man kan inte vara så här dum. Det kan man inte vara. Hur hela friden får in backen? Alltså jag måste ringa. Jag skäms så mycket. Jag skäms så mycket. Jag vet inte ens vet hur man får i backen. Jag tror att hon har ringt mig också, min faster. Ja, hallå. Hallå. Hej. Hej. Du hade ringt. Eller hade du inte ringt? Nej. Nej, okej. Okay. Men jag tänkte passa på att fråga bara, hur får man i backen? För att jag fattar inte. Men trycker ner, man drar inte upp den utan trycker ner. Får du ner den då, tror du? Trycker ner den med handen uppe på sig och så ner. Så jag vet inte. Det känns som att bara ettan kommer in. Men jag kan komma ut och gå jättesnabbt, ja. Ja, om du kan. Jag fattar inte. Ja, hej. Herregud vad pinsamt. Och här ska jag ta hand om hennes barn. Känns det liksom tryggt? Nej, det hade inte jag heller tyckt. Alltså, hallå. Hej, hello. Nu ska vi se, jag måste nästan sätta mig för att testa vad man gör. Ska jag visa det sen. Som sagt, det sker ju bara med automatik. Det blir en bra bok. Ska vi se. Okej, men då är jag med. Ja, men då borde jag förstå nu. Okej, tack. Jag kollar. Åh, herregud. Men jag kan säga, det var faktiskt en krånglig... Det var faktiskt en krånglig... ett krångligt sätt. Ah, okej. I made it! Ni, alltså, ni ska bara veta vad jag har varit med om. Gud, vilken bilresa. Men nu är jag här i alla fall. Åh, herregud. Allt har åkt ut. Går det bra för mig? Jag måste kissa också. Oh. Redan nu känner jag vill inte ha barnen. Det är för mycket. Och då har jag inte ens kommit fram till barnen. Finns det några snälla barn här, undrar jag? Oj, ingen. Gud vad kul att Hanna kom. Gud vad kul att jag kom. Hej! Hej! Molly, kan du ställa den på bordet? Perfekt med barnarbete. Barnarbete? Yeah.
ska jag och Molly på strumpjakt. För du tar bort din strumpa, eller hur? Jag vet inte hur man tar bort sin strumpa när man är ute och går på en promenad, men Molly lyckades göra det. Nu får se. Och det är så mycket snö! Ah! Det är därför jag har långa skor. Ja, men hur mysigt att det är så mycket snö. Okej, då får vi se om vi hittar din strumpa. Det här är Amandas spår. Aha. Där. Vi ska följa dem. Hittar vi den? Då går vi tillbaks. Jag visste att den var här. Ja. Vilken tur att vi gick ut och kollade. Nu kommer jag. Har ni på er pyjamasen? Du. Ja. Och Douglas? Här är boken. Här är boken. Har ni, ska ni ligga under täcket? Godnatt, krypa ner. Amanda! Okej, ska vi läsa då? Vill ni läsa den här? Godistrollet. Tidningsbok. Ska vi säga godnatt då till min film? Godnatt. Godnatt Molly och pingvina. Godnatt. Ses vi imorgon. Godmorgon. Min faster har verkligen förberett allt. Så att det var liksom färdigt med pannkakor som var stekta. Så nu är det frukost. Den är klar. Pannkakor med sylt och grädde. Oj, vad gott. Gud, förlåt. Nu glömde jag totalt att visa er. Men jag har tänkt precis göra en glass här. För jag känner att idag kommer jag bli lite sötsugen. Det är 2 bananer. 1 matsked kakao och 2 matskedar jordnötssmör. Och sen en skvätt havremjölk. Hur enkelt som helst. Ska jag mixa det i en blender. Och sen så ska man lägga in det i frysen. Jag såg faktiskt receptet på Paulas blogg. I see you watching me when we're with our friends. It's definitely something in the air. So let's take it from there. Cause I know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow, grow, grow? I think it's time we stop tipping on our toes. What's holding you back now, sugar? Cause I don't know, sure know you want it. Afraid to let it show. And I know you need it. Why don't we let it grow? Why don't we let it, why don't we let it grow, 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 grow. Nu är det dags för oss att göra ett glasstest, eller hur? Mm. Ja, vi ska se om den här nyttiga glassen som jag gjort var lika god som glassen jag åt till pannkakorna i morse. Eller hur? Så får vi se vilken vi tycker är bäst. Mm. Hoppas att den är bra. Spännande, spännande, spännande. Är du med, Molly? Tar du skeden? Ja. Oj.
Mm, jättegott. Och så kan man ha lite blåbär på också. Mm, jättegott. Mm. Vill ha på lite blåbär nu. Och så såg jag att kanterna var mycket mer... Äter du därifrån? Ja. Kanterna var mycket mer frysta, så det blev mer som glasskonsistens liksom. Jag pratar med kameran. Vi ser om det går. Ah, och visa. Nej. Men ja. Ah. Jättegod. Ligger ni där och kollar på varandra? Mm. Ja, fast hårdare. Du kan ta i jättemycket hårdare. Är det jag mer här? Så här? Ja. Här. Så, åh gud, ja. Och så hårdare. Så. Ja, om du trycker så här. Ja, här. Mm. Ja, och så hårdare. Ja, gud vad skönt. Perfekt att vara barnvakt. Vad ska vi göra nu? Ska vi verkligen det? Jag tror vi har lurat er att vi ska handla frukt istället. Nej. Jag vill inte. Annars kommer jag ta godis istället. Kommer du? Betalar du med egna pengar då, eller? Nej, då kommer ni. Det är ju trots allt lördag, så jag antar att lördagsgodis är på sin höjd, hörni. Kids. Nu är vi på ICA nära Alléns. Trevlig parkering. Carl, det är flera som plockar godis på godisäpplet. Tycker du att det hade kunnat varit bättre utbud på godis? Nej. Lite besviken. När man för egen skull ska köpa godis en lördag. Hade det kunnat varit lite bättre? Nej. Men vänta, nu jag måste plocka mitt bara. Sista morgonen som barnvakt. Igår kollade vi på Melodifestivalen och gick och la oss. Vi gick och la oss sent igår, hörni. 9:30. Mm. Och nu äter vi frukost och snart ska vi ut i snön och åka pulka. Hur kul ska det bli? Jag verkar mer taggad än The Kids. Kan jag säga att det är Winter Wonderland. Alltså, ingen har skottat. Går det bra? Ja, det går bra. Alltså, det är helt galet mycket snö. Mamma! Ja? Men vi kommer, vi är här nu, kolla! Det är liksom som att, ni vet såhär, domedagen, känns som att den är här. För det är typ ingen ute, ingen bil ute. Och det är bara massa snö. Går det bra? Nej! Jag ser det. Jag ser det. Jag tror inte ni förstår hur trött jag är. Jag har precis skottat där hela uppfarten. Alltså det är ingen liten uppfart, det är en ganska stor uppfart. Jag är helt slut. Alltså om ni ser här så har jag liksom skottat. Nej, hur mycket som helst. Och det är så mycket snö. Det är så mycket snö. Helt galet. Barnen har fått en macka. Och jag väntar på att föräldrarna ska komma hem nu. Sen ska jag hem till mig. Hur många poäng får jag som barnvakt, Molly? Vi börjar med dig. Mm, jag vet inte riktigt. Vet du inte? Får jag inte högsta poäng? Va? Hur många poäng får jag som barnvakt? Ni har fått äta godis, ni har ätit glass och pannkakor till frukost. Jag drog dig hela vägen hem från snöbacken. Mm, tack. Douglas,
Hur många poäng får jag av dig? 10. 10 också? Mm. Det är jättebra. Kommer ni sakna mig nu då? Douglas, kommer ni sakna mig? Mm. Ja. Ah. Tillbaka hemma. Jag har gjort mig i ordning för middag. Vi ska käka middag i Gamla stan. Bonnie och mamma kom precis också. Och jag ska få låna Bonnies fina Chanel-örhängen. Jag känner att de passar verkligen till min outfit idag. Hur fint. Vänta, ni ser typ ingenting. Så vad är med det ljuset? Gud, jag älskar de här. See you watching me. When we're with our friends, it's definitely something in the air. So let's take it from there, 'cause I know you want it. Here's where we're going for dinner. Oh, it's a different one. Yeah. Are you supposed to use those after your popcorn? No, I have them now. My hands are clean. My hands are clean. Yeah, your hands are clean. Shiitake's fur. Smoking wood. Resten av söndagskvällen så låg vi bara i min säng och pratade om allt och ingenting. Bonnie försökte hitta mig, eller försöker hitta mig en Valentine's date. Och så smuttade vi på lite rödvin som hon köpte med sig till oss från Kanada. Det var jättemysigt. Tack för att ni tittade och glöm inte att prenumerera på min kanal och gärna komma med konstruktiv kritik för vad ni vill se mer av, vad ni tycker är kul och så vidare. Puss!